Kära vänner, här kommer en hälsning från Hannagården till er i Norge. Mitt namn är Ylva Eggehorn och jag är författare. Och jag hade mer än gärna varit tillsammans med er i den här konferensen. Men vi prövar nu och ser om vi kanske kan ändå mötas genom att jag ger er den här föreläsningen. Jag har fått ett uppdrag. Och det uppdraget tror jag går genom hela mitt författarskap. För jag talar till er idag, inte som präst eller pedagog, utan som just författare. Språket är mitt arbete. Och jag funderar väldigt mycket över hur vi ska förmedla det som vi tycker är de viktiga sanningarna och budskapen till nästa generation. Och en dag för några år sedan så ringde Sveriges dåvarande ärkebiskop Anders Wejryd till mig. Och han sa, Ylva, vill du skriva en bok? Det handlar om att göra Bibeln levande för barn. Och anledningen till att han tyckte det behövdes var att han visste att nu kommer FN:s barnkonvention som Sverige har ratificerat att också föreslås bli svensk lag. Och då tyckte han att kyrkan skulle också ge sitt bidrag till det här. För du vet väl, sa han till mig, att i FN:s barnkonvention så står det att barn har rätt till andlig utveckling. Nej, sa jag, du skojar. Det kan väl inte vara möjligt. Det hade jag aldrig hört talas om. Men så är det. Och det är väldigt intressant omständighet tycker jag, att det finns inte ens en diskussion om begreppet barns andliga utveckling i Sverige. Den är på väg och jag vet inte hur långt ni har kommit med detta i Norge, men jag tänkte att jag skulle tala utifrån det här uppdraget som jag fick att skriva en bok med berättelser ur Bibeln för barn. Jag tyckte själv att det lät som ett omöjligt uppdrag. Och det var nog därför jag sa ja. För jag tycker om utmaningar. Men svårigheterna är faktiskt många. Jag upptäckte det redan på 80-talet när jag arbetade med att göra en språklig bearbetning av den holländska Anne Vries Barnens Bibel. Jag gjorde alltså inte en ny översättning, utan meningen var att jag skulle så att säga fräscha upp språket som redan hade hunnit bli lite gammalt efter ett par decennier. Det var ett lämpligt uppdrag för mig på den tiden. Jag hade ett litet barn hemma. Föräldraledighet var inte mer än 6-7 månader och jag kunde alltså sitta hemma och arbeta. Det tyckte jag var väldigt bra. Inte ett ont anande kan man säga, så började jag göra den här bearbetningen. Och upptäckte att i barnens bibel fanns det en hel del som inte stämde med Bibelns egna berättelser. Ett sånt där paradexempel var berättelsen om den gode herden, som man i den här versionen raskt hade förvandlat till berättelsen om det olydiga fåret. Det här fåret som ger sig iväg från de andra i flocken blir ju till sist funnet av herden och han bär hem det i sina armar. Så långt är allt gott och väl. Men plötsligt läste jag i den här barnens bibel att fåret ligger i herdens armar och tänker. Ett tänkande får skulle aldrig förekomma i en rabbinsk berättelse. För alla berättelser på den här tiden, Jesu tid, utgick från verkligheten på det sättet att man gjorde inte om djuren till någonting annat än det de faktiskt var. Och det här olydiga fåret ligger nu i herdens armar och tänker: jag ska aldrig göra så här mer. Vilket alltså hade förändrat den här berättelsen till att inte handla om den gode herden,
utan om det olydiga fåret. En moralitet. Ett klart bevis på hur vi vuxna gärna använder Bibelns berättelser som ett verktyg för uppfostran. Jag skyndade mig naturligtvis att återställa den här berättelsen till dess rätta ursprung. Men fick mycket att fundera på. Ända fram till slutet av barnens bibel, där det också står att en dag kommer Jesus tillbaka. Och då kommer han att samla alla barn omkring sig. So far, so good. Men han kommer också att ställa en fråga. Och den frågan lyder så här: vad har du gjort för mig? Jag blev mycket upprörd och återställde även den texten till att stämma med det som evangeliet faktiskt berättar. Att när Jesus kommer tillbaka så kommer de små och de förbisedda och de maktlösa att lysa som stjärnor i hans famn. De kommer att få upprättelse äntligen. Så ser Jesus på barnen, och detta höll på att gå förlorat i den här versionen. Det är riskabelt att använda Bibeln som ett verktyg för uppfostran, men det är också mycket lockande. Jag önskade mig, när jag hade gjort den här bearbetningen, att få skriva själv utifrån vad jag ser både hos barnen och i Bibelns berättelser. Och då tänkte jag, om jag någon gång får den frågan så kommer jag att utgå från själva berättelsen. Jag kommer inte att komma med pekpinnar eller förklaringar eller slutsatser. Jag tror så mycket på berättelsens kraft och barnens kompetens att tolka de berättelser de hör. Jag vill mycket hellre att alla de olika bottnarna i en berättelse får träffa barnet och att barnet får någonting att arbeta med under resten av sitt liv. Ungefär som när man hör en fascinerande berättelse eller ser en stark film. Så medan jag arbetade med det som sen blev den här boken, En vän från himlen, så tänkte jag mycket på min egen barndom och uppväxt. Vi hade en fröken som varje morgon i klassrummet trampade upp luft i orgeln, och så sjöng vi. Varje dag sjöng vi en psalm. Och ofta så var det till exempel Din klara sol går åter upp. Vi fick nästan känslan av att det var fröken som pumpade upp solen över horisonten. Så vi fick aldrig någon tillsägelse om att vi måste tro på det som psalmerna handlade om. Men man gav oss den här gåvan, vårt kulturarv. En skatt av lyrik och musik och visdom. Och man tilltrodde oss kompetens att kunna ta till oss det här. Trots att vi bara kanske var 7 år. Och vi sjöng: här en källa rinner, sällan henne finner. Hon är djup och klar, gömd men uppenbar. Vi älskade att sjunga de här orden som vi ännu inte riktigt alltid förstod. Vem visste vad uppenbar var för någonting? Men det gjorde inget. Den där musiken, den liksom rodde genom bröstkorgen med lugna årtag och kom ut på andra sidan. Och vi fick ett språk att växa i. Jag har tänkt mycket på det där. Vi fick också ta del av en underbar återberättelse av några av Bibelns berättelser. Och den var skriven av Ester Salminen. Jag vet inte om hon är känd i Norge. Men hon skrev den här i 2 delar. Den underbara trädgården och Den nye konungen. Och jag tycker att det här är klassiker som borde få en återupprättelse. För de är skrivna med en sån stor respekt för barnen. Återhållsamma, moraliserar inte, inte sentimentala, utan berättar rakt av. Och så tänkte jag att jag också skulle vilja göra. Det är till exempel så läste vår fröken Molin för oss ur den här, Den underbara trädgården. Och då handlade det
bland annat om de två tvillingbröderna Esau och Jakob som alltid var i konflikt med varandra. Och vi satt och ritade medan hon berättade. Vi ritade när Jakob måste gå i landsflykt, när han ligger och sover med bara en sten som huvudkudde. Jag tyckte det var förskräckligt att han skulle ha det så obekvämt. Men han hade ju svikit, han hade lurat sin bror och sin far. Så han, det var ju liksom rättvist att han skulle vara tvungen att ge sig iväg. Sen drömmer ju Jakob upp stegen med änglar. Och han får höra Gud säga, jag överger dig inte, jag följer med dig, jag vill välsigna dig. Detta var ett problem. När man är 7-8 år, då har man nyss lärt sig alla regler för hur det ska vara. Och det här var ju orättvist, att han som hade svikit och ljugit skulle få ha en Gud som inte överger honom. Så vi grubblade på det, men vi fick ingen förklaring, utan fröken Molin slog ihop den gröna boken efteråt och sa, kom ihåg nu barn, att man får aldrig vara avundsjuk på sina syskon. Där hade vi det igen. Berättelsen som ett verktyg för uppfostran. Och i det här fallet folkuppfostran skulle jag vilja säga på 50-talet. När det handlade om att efter kriget bygga upp ett folkhem där vi skulle vara solidariska. Inte vara avundsjuka på varann utan dela med oss och hålla ihop. Mycket bra intention. Men lite av berättelsens trollkraft och komplexitet försvann ju. När vi sen blev medelålders så hade vi kanske behövt höra talas om en Gud som inte överger oss. Också när livet har trasslat till sig, när vi har svikit eller ljugit eller hamnat på något sidospår där vi själva inte skulle vilja vara. Därför tänkte jag när jag skulle skriva En vän från himlen att jag vill välja ett antal berättelser som jag tror kan tala till barnen. Jag vill inte kalla det här för en bibel. Jag tycker det är falsk marknadsföring. Det är ju ett urval berättelser och det är mitt urval. Det finns den här genren barnbibel finns ju nu överallt. Det är en väldigt stor produktion av olika typer av barnbiblar. Men då tror jag att det är bättre att läsa Bibeln som den är i original för barnen än att presentera ett urval berättelser från Bibeln som ju också kommer att vara färgade av min tolkning och mitt sätt att berätta. Och så göra barnen nyfikna på att läsa så att säga den riktiga Bibeln, för en sån här berättelsebok blir aldrig komplett. Och det är att lura barnen lite grann tycker jag och kalla det för en Bibel. Men däremot berättelser ur Bibeln. Barn kanske inte läser lika mycket som förr. Föräldrar kanske inte läser lika mycket som förr för sina barn. Men jag tror att vi tittar oerhört mycket på film och därför så vet jag att människor idag är väldigt kompetenta, också barnen, när det gäller att läsa av en berättelse, att ta till sig en berättelse. Och därför så behöver vi inte vara oroliga att någonting går förlorat, någon pedagogisk poäng försvinner om vi inte säger så mycket utan bara ger barnen de här berättelserna. Så tänkte jag. Och vad skulle man göra för upplägg? Jo, jag bestämde mig för att den här boken ska inte börja med att världen skapas och blir till. För då hamnar vi genast i den här diskussionen. Har det här hänt på riktigt? Vad ska man tro? Vad säger vetenskapen och så vidare? Jag ville att den här berättelseboken En vän från himlen skulle börja med ett barn som har huvudrollen, och det barnet är Jesus. När han föds förändras någonting. Det är barnet som kommer att få världen att förändras. Och så här skrev jag de första sidorna. I mörkret hördes plötsligt ett ljud. Ljudet fick en vallhund att spetsa öronen.
Han lyssnade en stund och somnade igen. Det där ljudet hade han hört förr. Det var ljudet av ett litet barn som hade vaknat i det mörka och tysta och behövde tröst. Barnet låg inne i en grotta där människorna i staden Betlehem brukade ha sina djur. Många band sin oxe eller åsna i en grotta för natten. Där fick djuren hö och vatten och skydd mot regn och storm. Men oxen och åsnan sov inte. De stod och tittade på barnet istället. Det där barnet som hunden hade hört låg framför dem i halmen omlindat med mjukt tyg. Det var kallt och när djuren andades kom det ut varm luft som såg ut som rök. Barnet visste inte att det fanns andra som bodde i hus och hade tjocka fina täcken att sova under. Det låg där i den varma luftströmmen från oxen och åsnan och såg just ingenting i mörkret, bara kände lukten och värmen från djuren. Bredvid barnet satt en man som hette Josef. Han var pappa till barnet. Josef böjde sig fram och tittade in i barnets ansikte. Så liten han är, tänkte han. Honom måste man ta hand om, vad som än händer. Och sen växer det här barnet upp och han är med om olika saker. Och han börjar gå runt i byarna när han blir äldre och bjuda in till en fest som kallas Guds rike. Så småningom får vi som läser den här boken veta att när det här barnet växer upp så hör han många berättelser. Och de återberättas här i boken. Så mittpartiet handlar om alla de här klassiska skapelseberättelsen, Adam och Eva, Abraham, Noah och så vidare. Så där kommer det som vi kallar Gamla testamentet in i mitten. Och sen leder det fram till profeterna, så den tredje delen av boken leder över till när Jesus börjar känna marken bränna under fötterna, han möter motstånd och så kommer passionshistorien och så slutar det med att detta som händer här kommer att spridas och berättas över hela världen. Så det här perspektivet med berättelse finns med hela tiden. Ja, vad har det här nu med FNs barnkonvention att göra? Ja, man kan väl säga som så att den diskussion som ännu inte finns om barns andliga utveckling har ändå påbörjats lite grann här och där i Sverige, där man funderar över barnets roll och vad man vill med den här formuleringen. Då kan jag läsa upp någonting som Svenska barnkommittén har talat om. Det handlar inte om att lära ut någonting, utan om att tillsammans med barn och ungdomar diskutera livets svåra frågor. De förtjänar respekt och vi av oss krävs en förmåga att lyssna. Det som är målet när man vill hjälpa barn till att bearbeta livets stora och svåra frågor, det är att de behöver få begrepp och symboler för gränsöverskridande upplevelser. De behöver också ensamma eller tillsammans med andra öva sig i att förundras över universums gränslöshet och skönhet. De behöver öva sig i att känna vördnad och respekt inför livets början och slut. Vi behöver inspirera och hjälpa till att de får ett språk så de kan bearbeta viktiga livsfrågor. Och att de vågar lyssna inåt på sig själva och sina innersta känslor. Och också att de får del av kunskapen om ett centralt kulturarv. Och det kan man ju säga att det fick vi på 50-talet i ganska hög grad genom den här psalmskatten som lämnades över till oss. Och Ester Salminens berättelser. Framförallt psalmerna. Man trodde alltså att vi skulle klara att ta till oss allt det här som fanns i de här gamla psalmerna med sina
stora, vackra, ovanliga ord. Som om vi visste något redan innan vi sjöng. Och det är det jag tror är det nya i synen på barnen idag. Som har vuxit fram sakta men säkert. Under medeltiden till exempel så var ju barndomen knappast synlig. Kanske de allra, allra första åren. Men väldigt snart så togs barnen i anspråk och fick arbeta. Det var självklart. Man såg också på barnen som juridiska varelser. Alltså att de kunde ställa sig inför rätta, åtalas och dömas i en domstol. Och om de vittnade så tog man deras vittnesmål på allvar. Så barndomen, så som vi tänker på den, kom inte förrän långt senare. Luther, han trodde ju att barnen var kompetenta att lära sig dem också. Han ville ju demokratisera tron så att alla kunde förstå vad det var de trodde på. Därför ville han ju ha Bibeln på folkspråk, gudstjänsten på folkspråk, och så skulle man sjunga psalmer. Det är ju därifrån det kommer. Så man lärde barnen katekesen visserligen, men man lärde dem ju också läsa och skriva. Barnen var pedagogiska objekt och man trodde att de var kompetenta, att de kunde lära sig saker. På 1800-talet under industrialismen så började man se barnen mer som sårbara och som personer man måste skydda och hjälpa. Och det var ju för att barnen började bli så hårt utnyttjade i de stora nya fabrikerna. Så, och blev också sjukdomar som spreds i storstäderna med trångboddhet och så. Så där fanns fröet till det som sen blev FNs barnkonvention. Men det nya som har kommit framför allt, tror jag, de senaste 20 åren, det är att man tänker på barnen som inte objekt utan subjekt. Alltså att de själva är aktörer. Att de har kompetens, man brukar prata om det kompetenta barnet. Att de har en förmåga att också tolka världen, att de kommer till världen med inte bara liksom som ett oskrivet blad, utan de har en förmåga att redan på spädbarnstadiet inleda dialog med föräldrarna i sin språkutveckling och så vidare. Så det kompetenta barnet, det är det som man talar om idag. Och ibland så kan ju det gå en aning för långt så att vi tilltror barnen om lite för mycket. Så att det blir ett nytt krav på barnen. Men jag skulle vilja se en teologi som utgår från att barn är aktörer. Att de är subjekt. Och jag fann när jag arbetade med En vän från himlen att det finns väldigt mycket av det faktiskt i de här gamla berättelserna, och man kan läsa noga och ge akt på detaljer så finner man det. En sån sak som jag hittade var att Moses stora syster Miriam, det är faktiskt hon som räddar Moses. Hans mamma sätter ut honom i en liten korg på Nilens vatten och han... Hon orkar inte med situationen utan hon lämnar den och går därifrån. Men den som sitter kvar hela natten och vakar där in vid stranden, det är hans stora syster Miriam. Och jag tror att hon redan under den natten lägger upp en plan. För nästa morgon så kommer faraos dotter och upptäcker den här lilla korgen. Och i min återberättelse så är det Miriam som puttar ut den så att den liksom glider iväg. Så att faraos dotter kan få syn på den. Och när han är upphittad och faraos dotter säger, men jag vill ta honom till palatset och uppfostra honom där. Då passar Miriam på och springer fram och säger, jag vet någon som kan amma honom. Och det är hennes mamma förstås. Så hon är väldigt rådig och hon är modig och hon hjälper sin lillebror Moses att överleva. Och sen blir han ju så extremt betydelsefull för hela folkets framtid. Alla barn är inte hjältemodiga, det är inte det det handlar om. Men jag
älskar att tänka in barnen mycket mer som aktörer än som bara objekt som vi vill göra någonting med. Och jag tycker att om man lyssnar på barnen så har de faktiskt ofta väldigt mycket att komma med. Jag har försökt att skriva ner och komma ihåg vad barn säger i vissa lägen för att inte glömma bort. Till exempel så en gång när jag var ute och gick med min dotter som var 6 år gammal i skogen så såg jag en liten blåsippa, en sån här vårblomma som stod och blommade alldeles ensam bakom en stor mörk gran. Och jag som är skolad i någon slags 50-tals heroism där man ska vara duktig och tapper och sådär. Jag sa, titta där står den där blåsippan och blommar alldeles ensam inför Gud. Och då tittade min dotter strängt på mig och sa, hur vet du att det inte är Gud som blommar för den där blåsippan? Och de här insikterna och det här allvaret har ju barn. Vi tycker att de är lustiga ibland, vi berättar anekdoter och vi vuxna skrattar. Men barn är inte lustiga. De är bara lite mindre till växten, men de har en storhet som vi har mycket att lära av. Så ser jag på det. En teologi som på något sätt bottnar mer i hur barn uppför sig och hur de tänker, önskar jag mig och tror att vi skulle kunna arbeta på. Alltså inte en teologi för barn, utan en barnens teologi där vi har lyssnat. Det finns väldigt lite forskning om barns andlighet. Men det finns en engelsk forskare som heter Hay, H-A-Y. Och han har intervjuat flera tusen barn i England. Och de kommer naturligtvis, de flesta, inte alls från något speciellt fromma hem. Så det är väldigt brokigt. Men han tyckte sig finna någonting gemensamt för alla de här barnen som alltså var i förskoleålder. Och han säger att de har alla någonting som han kallar för relational consciousness. En medvetande om att allting hänger ihop, att allting är relaterat till vartannat. Och det är ingenting som han menar att de vuxna har lärt ut till barnen, utan det är naturligt och självklart för dem. Och hans slutsats är att det här är biologiskt betingat, att det här är någonting som barnen bara har med sig. Och han säger att barnen, de barn som han intervjuade, han fann att de hade ett medvetande om här och nu, awareness of here and now. Och att de också hade ett medvetande om att tillvaron kan vara hemlighetsfull, awareness of mystery. Att de var klara över att det finns värden, alltså att det går att skilja på gott och ont, awareness of value. Och framförallt det som han kallar relational consciousness, att de har awareness of unity. Och då anser han att det här mister vi, att barnen är relationellt medvetna och kapabla, att de också är väldigt kreativa och uthålliga meningsskapare och att de är djupt solidariska och beskyddande också mot vuxna och ställer upp för att till exempel lappa och laga när någonting är trasigt i familjen, att de kan gå väldigt långt där. Och, men säger han, när vi i västerlandet sätter våra barn i skolan och barnet socialiseras in i en individualistisk kultur där det handlar om att hävda sig gentemot de andra, att tävla med de andra, få bra poäng, få bra resultat, då slås det här relationsmedvetandet sönder. Och det krävs mod att gå emot det. Han säger att privatiserandet av andligheten blir ett faktum. Alltså man får sluta det här inom sig själv, man får liksom inte längre leva i den här självklarheten att allting hör ihop. Och han säger att den här glömskan av den ursprungliga andligheten som inte ska förväxlas med religion och tro
fast den är väldigt djupt förknippad med naturligtvis, att den är socialt konstruerad. Att vi lär av barnet det som barnet har med sig redan som en relational consciousness till skolan. Det är en kritik mot vårt samhälle, en kritik mot skolan, och det kan diskuteras naturligtvis. Men han föreslår, och det är intressant för att det är precis detsamma i FNs barnkonvention, där säger man att det som ett barn behöver är naturligtvis trygghet, mat, kläder, bostad, medicinsk vård när man är sjuk. Men barnet behöver också material för att bearbeta livets stora frågor. Och det innebär att barnet behöver få tillgång till berättelser som ger barnet symboler och bilder som barnet kan arbeta vidare med. Berättelsen är en nyckel, och det ska helst vara så att det är någon vuxen som är med och läser berättelser för barnet. För att om vi lämnar det till barnet att försöka läsa själva, då kan vi inte ge barnet det här mycket mer rika språket som vi vuxna behärskar och kan läsa. Så att det inte ligger på att man ska kunna läsa och skriva först, utan att man hör berättelsen först. Och det finns några märkliga bibelställen faktiskt som talar om att innan världen fanns till så fanns en relation mellan Gud och Kristus, och att Kristus var som ett barn som lekte inför fadern. Det där låter ju komplicerat, men jag tar fasta på det som sägs här, att det finns en lek som pågår mellan två som har en väldigt nära relation till varann, och att den leken finns redan innan världen är skapad och kanske är ursprunget till att världen blir till. Och då skulle man kunna skriva in barnen i det här. Barnen har en väldigt viktig roll. De är med och leker fram sitt liv. Det är väldigt stort. Selma Lagerlöf har berättat om det här i sina berättelser. Och den heliga Birgitta, det skulle jag vilja sluta med. Hon har sagt, när hon kom till Jerusalem fick hon en vision i födelsekyrkan. Hon såg framför sig ett barn som ligger på ett jordgolv. Ett spädbarn som fryser och gråter. Och så kommer den unga mamman och lyfter upp barnet och tröstar barnet. Inspirerad av den visionen skrev jag en dikt som jag tänker sluta med. Och jag hoppas att den inspirerar er i ert viktiga arbete med att återberätta Bibeln för barn. Var inte rädda för att se det här från en litterär synvinkel. Berättelser har kraft. Berättelser kan förändra. Barn vet inte att de kan välja. De älskar vuxna så som man älskar en okänd gud. Därför lever de här och väntar med att växa. För att inte bli större än dessa svaga vuxna som de ständigt måste skona och skydda. Himlen är inte värd ett enda barns gråt. Det vet barnen inte om. Det går inte att laga det trasiga paradiset. Det vet barnen inte om. Ett barn har ingen mantel, men lånar ändå ut den. Ett barn kan inte gå en mil, men går två mil ändå. Gud har så mycket att lära av dem, att han blir ett barn som älskar oss så som man älskar en okänd Gud.